Låt oss be. Allsmäktige evige Gud, du som har upphöjt din enfödde son och givit honom del i din härlighet. Sänd hjälparen den helige Ande att lysa och leda oss så att vi med dina trogna finner vägen till ditt eviga rike. Genom din son Jesus Kristus vår Herre. Amen. Och så ska vi lyssna till texterna och vi börjar i första femte Moseboken. 31 och den sjätte versen. Där lyder de heliga orden så. Mose sa till Israel: var starka och frimodiga. Var inte rädda eller förskräckta för dem. För Herren din Gud går själv med dig. Han ska inte lämna dig eller överge dig. Sen kallade Mose till sig Josua och sa till honom inför hela Israel: var stark och frimodig, för du ska gå in med detta folk i det land som Herren med er har lovat deras fäder att ge dem. Och du ska utskifta det åt dem som Herrens arv. Herren själv går framför dig och han ska vara med dig. Han ska inte lämna dig eller överge dig. Var inte rädd eller förfärad. Och vi läser från Romarbrevet 8 och 31. Om Gud är för oss, vem kan då vara emot oss? Han som inte skonade sin egen son utan utlämnade honom för oss alla. Hur skulle han kunna annat än att också skänka oss allt med honom? Vem kan anklaga Guds utvalda? Gud är den som frikänner. Vem är det som fördömer? Kristus Jesus är den som har dött, ja än mer, den som har blivit uppväckt och som sitter på Guds högra sida och vädjar gott för oss. Vem kan skilja oss från Kristi kärlek? Nöd eller ångest, förföljelse, svält, nakenhet, fara eller svärd. Det står ju skrivet: för din skull dödas vi dagen lång, vi räknas som slaktfår. Men i allt detta vinner vi en överväldigande seger genom honom som har älskat oss. För jag är viss om att varken död eller liv, varken änglar eller furstar, varken något som nu är eller något som ska komma, varken makter, höjd eller djup eller något annat skapat ska kunna skilja oss från Guds kärlek i Kristus Jesus vår Herre. Låt oss så bekänna vår heliga kristna tro. Vi tror på Gud Fader allsmäktig, himmelens och jordens skapare. Vi tror också på Jesus Kristus, hans enfödde son vår Herre, vilken är avlad av den helige Ande. Född av jungfru Maria, pinad under Pontius Pilatus, korsfäst, död och begraven, nederstigen till dödsriket, på tredje dagen uppstånden igen ifrån de döda, uppstigen till himmelen, sittande på allsmäktig Gud Faders högra sida, därifrån igenkommande till att döma levande och döda. Vi tror också på den helige Ande, en helig allmänlig kyrka, det heliga samfund, syndernas förlåtelse, det dödas uppståndelse och ett evigt liv. Och vi sjunger sång 377, 377. Upplyft era hjärtan till Gud och hör dagens heliga evangelium, så skriver evangelisten Lukas i det 11:e kapitlet och från den 11:e versen. Jesus sa: finns det någon far bland er som ger sin son en orm när han ber om en fisk, eller en skorpion när han ber om ett ägg? Om ni som är onda förstår att ge goda gåvor till era barn, hur mycket mer ska då inte er far i himmelen ge den helige Ande åt dem som ber honom? Ja, helige far, det var ditt ord till oss. Helga oss i sanningen. Ditt ord är sanning. Amen. Det står att frimodighet har stor lön med sig. Och det är ju verkligen sant. Det blir ofta så mycket lättare om vi kan vara frimodiga. Men frimodighet fordrar ofta en sak. Ett förtroende för Herren att han är med oss. Om han är med oss, vem kan då vara emot oss? Står det.
Jo, det kan naturligtvis vara många som är emot oss då. Men då räknas de liksom inte om han som har all makt i himmel och på jord är med oss. Jag undrar om det är många som är mörkrädda här. Är det det? Bland barnen? Eller vuxna? När jag var liten så var jag ganska mörkrädd. Då hade man ju inte toalett inne utan så var det där ute. Och det låg på baksidan och där fanns det inget lyse. Så det var ganska mörkt på höstkvällar och på vintern. Och så väntade man gärna på kvällen när man behövde gå dit att någon mer skulle gå dit så man fick sällskap. Men det var ju inte alltid utan så fick man gå själv ändå. Och jag minns hur fort jag sprang ibland i mörkrädslan. Det kunde ju stått någon varg på lur bakom nötbusken eller någonting. Och så sprang man så fort. Man var ganska vaksam. Nu finns det ju skäl att vara vaksam mot mörker. Och det smakte, men då tänker vi på det andliga mörkret. På djävulen, vår fiende. Han som till och med omskapar sig till en ljusets ängel. Så han liknar rättfärdighetens tjänare. Men hela världen är ju försänkt i mörker. Och ändå behöver ingen förbli i mörker. Det finns ljus. Men man kan se världen som en man sa en gång som han berättade. Han såg en syn. Han såg mörker. All världens mörker framför sig. Som en oändlig vägg av mörker. Hur högt han än såg så var det bara mörker. Och hur djupt ner han såg så var det bara svart mörker. Och hur långt åt sidorna han såg var det bara mörker. Det var som en levande vägg mörker. Som hela tiden segerrikt rörde sig framåt. En våg av isande köld gick före och följde med och omgav mörkret med en tyngd och kval. Och han förstod att mörkret var oåterkalleligt förbestämt att segra. Segra över allt och alla. Det är så det kan se ut i världen. Men mycket långt ner såg han liksom en liten fristående kub, en liten fyrkant som inte var mörker. Men han förstod inte vad det var. Han tänkte bara i hopplöst medlidande. Att snart är mörkret framme vid den, trampar den, krossar den, förintar den. Och så är den borta. Den är utplånad i det här mörkret. Helt glömd, som om den aldrig hade funnits. Men då säger han, då viskade anden i mitt hjärtas innersta rum. Finns det ljus i den lilla kuben kan inte allt mörker i världen förkväva det. Där mörkrets massa ska bli maktlöst inför den och förintas. Mina ögon riktades i spänd oro mot den lilla kuben. Den var så liten mot mörkret och mörkrets väldiga massa vältrades över den lilla kuben. Omslöt den från alla sidor med sitt oändliga mörker. Jag slöt ögonen, jag ville inte se katastrofen. Jag kände det som om det begick skamligt övervåld mot en slagen motståndare. Men när jag öppnade ögonen såg jag den lilla kuben. Och överallt där mörkret mötte den förvandlades mörkret till ljus. Den var fylld av ljus allt igenom. Och han blev så glad och tänkte, vad var det jag såg? Finns det ljus i mig? Det är det allt beror på. Om ljuset finns i mig kan inte allt mörker i världen bli mig övermäktigt. Men där inget ljus finns, där har mörkret full rättighet att vara. Och då kan vi tänka på Luthersalmen. Och vore världen än så stor och full av mörkrets härar. Dock när ibland oss Herren bor, platt intet oss förfära. Världens furste är ju dömd och hans kraft är tömd. Han på ett huvudhår och skada ej förmå. Ett ord kan honom fälla. Det var ju så många löften i texterna idag. Löften om seger. Varför var det det? Jo, för Herren går med dig. Tänk att få gå med Herren och vi går med honom. Så går vi alltid mot seger. Men varför behövde det här stå alla de här texterna då? Jo, för att svårigheten och motståndet kan verka så avskräckande. Eller kanske likgiltigheten. Det behövs ju inga löften om inte svårigheterna ser oöverkomliga ut. Vi började ju med Mose uppmuntran till Josua. Josua skulle efterträda Mose. Han skulle föra Israels folk in i Kanaans land där det bodde starka fiender. De hade ju varit vid gränsen en gång tidigare och sviktat. Modet svek dem. Tron på Gud var inte så stor.
De såg bara på sin egen kraft och den var inte stor. De såg alltså på sin svaghet och så såg de på fiendens styrka och så blev de rädda. Fienderna verkade stora och övermäktiga. Nu var ju Mose den som hela tiden liksom höll uppe det hela. Han var den fasta klippan och nu ska han lämna dem. Josua, han har varit med hela tiden sedan de lämnade Egypten. Han har sett vad det var för ett folk han ska föra vidare. Han har sett hur ofta de klagade, knotade, var missnöjda, bråkade med varandra, var avundsjuka och var fega. Hur skulle de kunna klara det här? Och så in bland så starka fiender. Det är då Mose säger, var starka och frimodiga. Var inte rädda eller förskräckta för dem. Han säger inte att svårigheterna är små eller obetydliga, nej. Men, ty Herren din Gud går själv med dig. Han ska inte lämna eller överge dig. Kanans land kan ju vara en bild på himlen, men ofta är det en bild på det kristna livet. Och komma in i det utlovade landet, det är att bli ett Guds barn. Men det är också komma in där det bor fiende, för det är ju där striden på allvar börjar för Israel. Hur ska jag kunna bli ett Guds barn? Hur ska jag kunna klara att leva ett kristet liv när jag klarar det inte själv? Men var inte rädd. Hur starka fiender du än ska möta. Herren går själv framför dig. Han ska vara med dig. Han ska inte lämna dig eller överge dig. Var inte rädd eller förfärad. Och nu kan det verkligen behöva säga så. För det kan se ut som att vi är övergivna. Och det kan verka som att Gud inte vill hjälpa. För det är ofta så i Bibeln att Jesus verkar inte vilja hjälpa. Människor får verkligen be honom. Emmausvandrarna som han gick med, när de skulle stanna över natten, så verkade det som Jesus han vill lämna dem och gå vidare. Och de förbe honom stanna kvar hos oss Herre. Jakob vid Jaboks vad, när han är en slagen man, så säger Herren, släpp mig, låt mig gå. Han vill lämna Jakob där som en slagen man. Och Jakob han förbe, Herre jag släpper det inte om du inte välsignar mig. Ännu mer verkar det ju så med, i berättelsen om den kananeiska kvinnan. Hon som går efter Jesus och ropar, hon får bara hårda svar att han inte vill hjälpa henne. Så får vi säga att vi ska be Jesus även när han verkar som han inte hör. När han verkar både döv och stum. Men då går många upp och så gled de tillbaka i sin gamla likgiltighet. Varför det? Jo, jag tror det var för att nöden var inte tillräckligt stor. Den kananeiska kvinnan som bad för sin dotter som fick så avvisande svar gång på gång. Varför gav hon sig inte? Jo, för nöden var så stor. Och så fick hon vad hon bad om. Och Jesus berättade om domaren som inte var så noga. Men en änka höll på att be honom att få rätt. Han brydde sig inte om vad som var rätt. Men bara för att få lugn och ro för henne så fick hon sig rätt. Varför hon var så envis. Eller när Jesus berättade om den som fick gäster på natten och inte hade något att ge dem. Och så går han till grannen som redan har lagt sig men inte vill stiga upp. Även om han inte vill gå upp så gör han det ändå för att inte bli utskämd. Jesus vet att vi kan bli missmodiga när vi inte ser bönesvar med detsamma. Och så vill han uppmuntra oss så vi inte tröttnar i bönen. Inte tröttnar och mister modet när vi till exempel ber för anhöriga eller vänner som vi vill ska bli frälsta. Som vi kan ha bett för år efter år och det synes ju inte hjälpa ett skvatt. Per Nordslätten, vad sånger vi sjunger ibland. När han dog så hade ingen av hans många barn blivit frälst. Men han dog i den tron att Gud hade hört hans böne. Och efter hans död kom alla hans barn till tro. Vi ser ju ofta bönen kanske som en sista utväg. Kanske inte den första och viktigaste. Det var en lam kvinna som sa, tänk att Gud skulle ge mig ett så viktigt ämbete. Och vilket ämbete hade hon fått? Jo, hon hade fått ämbetet att vara förebedjare.
Ibland säger vi att vi kan bara be för någon. Något annat kan vi inte göra. Ja, vi inte lägger vikten på bara. För bön är verkligen inte bara. Bön är kanske det mesta vi kan göra för någon. Gud blir alltså inte förvånad om vi blir missräknade. Han förstår oss. Däremot väntar han inte att vi ska förstå honom och hans sätt att handla. Han begär bara att vi ska ha ett barnaförhållande till honom. Och när vi hör Jesus i dagens text när han undervisar om bön, så sänker han liksom sig ner till oss och vill förklara, som en far sätter sig ner och försöker tala förstånd med sina barn. Han påminner hur vi kan handla med våra barn som vi älskar. Vi unnar dem bara glädje. Ändå kan det hända att vi gör dem bedrövade. Vi gör visst inte alltid det barnen vill. Är vi förståndiga föräldrar så kan vi säga nej till dem. Är vi kloka låter vi dem inte stampa i golvet och skrika tills de får sin vilja fram. Vi har det klart för oss att det skulle vara till skada för barnen att få allt de vill. Vi varken kan eller vill ge barnen allt vad de får för sig och be om. Men vi ger vad som är nyttiga gåvor. Och vi ger också gärna sånt som inte är till någon annan nytta än att vara till glädje för barnen. Och ändå säger Jesus, kan vi göra det fast vi är onda? Om ni som är onda förstår era barn goda gåvor, hur mycket mer ska då inte er far i himmelen ge helig ande åt dem som ber honom? Ge helig ande åt den som ber honom. Det är ett ord till tröst för den som söker Gud. Att inte ge upp. Jakob han grät och bad över Jabboks vad. Jag släpper det inte om du inte välsignar mig. Och han fick vad han bad om. För Gud vill verkligen frälsa människor. Hur mycket mer ska han inte ge helig ande åt dig som ber? Så undervisar Jesus oss. Han talar till sina barn mer än allt annat. Som mer än allt annat begär och får bli saliga till sist. Psalmisten säger, ett har jag begärt av Herren, det längtar jag efter, att få bo i Herrens hus alla mitt livs dagar. Psalm 27. Och när han talar till dessa slutan med försäkringen att den himmelska fadern vill ge helig ande åt dem som ber honom. Att be om att få höra Jesus till. Vill Gud bara höra den bönen för att handla med oss som han vill? Är han tvungen att ta något från oss för att ge rum åt barnaskapets ande? Då får han ta det och vi ska inte klaga. Och han som inte skonade sin egen son utan utlämnade honom för oss alla. Hur skulle han kunna annat än också skänka oss allt med honom? Men det är så lätt att vi bara tänker på det vi kan och det vi ser framför oss. Jag tänker på, det var väl kung Asa i Judarike. Han gjorde ju en reformation. Verkligen, han tog det verkligen på allvar. På så mycket allvar att han till och med avsatte sin egen mor. Som hade byggt ett Astartebild och tillbad det. Och de hade framgång. Gud var med dem. Fick de så stora fiender. Och då sökte kung Asa hjälp hos Ben-Hadad, kungen i Syrien. Och så kommer profeten till honom efteråt och säger, varför han inte litade på Gud. Gud som hela hans liv hade skyddat dem. Men så på slutet av hans liv så sviktade han. Då tänkte han på mänsklig hjälp istället för på Guds hjälp. Och det fick följder med sig. Tragiska följder för kung Asa. Det fick också den tragiska följden att han satte den här profeten som talade Guds ord till honom i fängelse. Den kungen som hade levt ett så exemplariskt liv. Och så gick det så på slutet. Men när det gäller bönen så kommer ju ofta den tanken som vi läste på bönsöndagen. Att min bön är ju så svag. Den verkar inte så kraftig, inte så levande. Så kall. Och så utan liv. Och så ligger det i vår natur att bönens styrka ska ligga hos oss. I vår kraft, i vår innerlighet. Och då säger Jesus nej. Bönens styrka den ligger hos honom i hans namn. I mitt namn har bönen en kraft och verkan hos Gud.
som om den var bedd av mig själv. Så när du kommer till Gud i Jesu namn kommer du inte i ditt eget namn. Du är helt på sidan om. Men vi har så lätt att sätta oss i centrum istället för Jesus i centrum. Jesus, han väntade inte mycket av sina lärjungar. Han fick erfara att de lämnade honom ensam. De skingrades. Han visste att de skulle få lida i den här världen. Att motståndet och hatet skulle kännas alldeles överväldigande för dem. Då kom han inte med en massa förmaningar och förhållningsregel. Han ber dem inte ens stå fasta och orubbliga. Han visste hur meningslösa sådana förmaningar skulle vara. Nej, då talar han bara om sig själv. Han försäkrar att han har övervunnit världen. Och därför kan de som hör till honom vara vid gott mod. Han talar om att fadern älskar dem. Älskar dessa svaga lärjungar som har en så svag tro och förstår så lite. Han älskar dem bara för att de börjat älska Jesus och trott att han har utgått från fadern. Jesus krävde inga löften. Han gav löften. Det är frågan om vi sätter tro till hans löften. Behöver då den som tror frukta? Behöver vi frukta som kanske ska leva i den tid när det står att alla ska hata er för mitt namns skull? Varför skulle de hata oss? Ja, kampen mellan mörker och ljus har ju alltid funnits. Och vi ska vara medvetna att som Guds barn så delar vi inte längre vårt lands värdegrund. Vi har inga rättigheter, kan vi säga. Guds bud och Guds åsikter, de kränker människorna idag. Och det är inte tillåtet. Ska vi inte bli rädda? När om Gud är för oss, vem kan då vara emot oss? Gud som inte ens skonade sin egen älskade son, utan utlämnade honom för vår skull, för att hjälpa oss. Varför skulle han då inte skänka oss allt med honom? Vem kan anklaga den Gud frikänner? Vem kan fälla den? Vem kan skilja oss från Guds kärlek? Men det innebär inte avsaknad av lidande. För din skull lider vi dödens kval dagen lång. Vi har räknat som slaktfår, säger Paulus. Slaktfår, de har man ju bara för en sak skull, att man ska slakta dem. Det är verkligen många som anklagar. Det är både nöd och ångest, svält, nakenhet och svärd. Men inget av detta kunde skilja Paulus från Kristi kärlek. Allt det där räknades inte när Kristus som besegrat döden sitter på faderns högra sida och månar gott för oss. Över allt detta triumferar vi, säger Paulus. Och hur ska vi kunna det? Genom vår envishet, genom vår beslutsamhet, genom vårt mod? Nej. Genom honom som har visat oss sin kärlek. Vi kan inte lita på oss själva, men vi kan lita på vår Herre. För jag visst, säger Paulus, att varken död eller liv, varken änglar eller andemakter, varken något som finns eller något som kommer, varken kraft i höjden eller kraft i djupet eller någonting annat ska kunna skilja oss från Guds kärlek i Kristus Jesus vår Herre. Tänk vilken frimodighet. Tänk att ha det förtroendet för Gud. Att jag behöver inte vara stålman själv. Tänk om vi själva skulle behöva stå för kraften och visheten. Då skulle vi falla fort. Men när Herren tar hand om oss kan vi vara säkra. Men inte så om vi går bort, om vi går vår väg. Om vi överger Herren, om vi överger Guds ord. Om vi överger bönen, om vi överger Guds barns gemenskap. Om vi överger nådemedlen. Hur ska Herren då kunna bevara oss? Men om vi förlorar dem, om vi blir som det har blivit för många. De kanske har suttit i fängelse, fråntagna, allt det här. Så kan Herren ändå bevara dem. Men det Paulus sa innebär inte att det inte var kamp i hans liv. Det var det verkligen. Och så är det i alla kristnas liv. Och det kan ju synas som en motsättning. Och det får det nog göra. Vi har verkligen en kärleksfull far i himlen. Må han fullborda det verk han har börjat i våra hjärtan. Och må vi så kämpa en liten tid i denna förföriska värld. Tiden är så kort. Må vi inte låta oss bli bedragna i den här världen.
Och det som händer oss här, att det blir så viktigt. Det är bara ett som är viktigt. Det är vår Guds barn. Vi kan läsa om kristna i andra länder som har suttit i fängelse. Kanske i Kina i 10, 20, 30 år. Fått allt de äger konfiskerat. Blivit berövade allt jordiskt. Men som har bevarat tron, frimodigheten och glädjen. Kanske vi har sånt framför oss. Må vi då stå fasta. Må då han som är Herre himmel och jord bevara oss. Om han är för oss, vem kan då vara emot oss? Vi ber. Jesus, tag mitt arma hjärta. Ta det danade som du vill. Se med all min synd och smärta. Hör jag dig evigt till. Ond, fördärvad, skuldbelastad. Utan liv och frid i mig. Är jag med Jesus kastad. Från mitt moders liv på dig. Jag alltid bara armord hade. Du är rik och mäktig du. Du som pinan på dig lade. Är dock lika rik än nu. När du synden mig förskräcker. Låt mig se i tro på dig. Du som hela skulden täcker. Och blev gjord till synd för mig. Jag så tackar Herre att vi får komma med vår bön till dig. Vi får komma som du har sagt och göra alla våra önskningar kunniga inför dig. Och så får vi lita på att du ger oss, Herre, allt det som är till det bästa för oss. Så tackar vi dig och prisar dig. Amen. Och vi sjunger sång 684. 684.